ser svårt att se på. Här är kan. Kolla, man ser hur hjärnan har jobbat. Uh-huh. Där den andas. Där andas. Ser de viftar fram och tillbaka då? Det är här. Öppnas och stängs. Sätt den blå fisken då. Mm. Ja, det är den som är min favorit. Hey mom, look at that first. Ja, det är det att vi har såna blå fiskar här också. Nemo has this with. I live in an anemone. Så finns det två. Där är en till. Mm. Där oh my gosh, that was so amazing. Hey, look, that fish is camouflaging. Oh, so adorable. Ja. Det är två stycken. En där. Oh, they're so cute. Den är ju söt som har ju låtit massa grejer växa på sig. Titta runt. Second timing. I found it before, but you didn't know that it was eel. No, I didn't know it was. Now you do. There's another one. Yeah, look there. You can see the tail on it. Yeah.
looks a little bit like Ursula's. No, it's this one. That's that one. Is that the one? Yeah. It looks a little bit like Ursula's fishies, doesn't it? Oh, yes, and I can go up and down. Okay, well, you're going to be thinking of them. Yeah. And so it's going to be fun, yeah? Yeah. I do not want to meet them when I'm swimming. What are they? Cunt or cunt. What did they do? There's that while swimming, you can sometimes feel the sea lace on your feet. Sea lace is annual brown algae, the thriving shellfish, just like. Yeah. Det kunde vara den översta stenen där inne. De bollarna där uppe. Oh my gosh, look at it. Vad är det då? Oh my gosh.
ägg. Här kommer en liten röd haj. Oh, I see you. So did you know we have sharks in our sea? Ja, men den som du såg simma där var ju en haj. Högsta bilden. Det finns här i den kursen. Så de har... Nej, de kom hit frivilligt. De knackar på. De vill inte göra så mycket just nu. De bara, freeze! Snubbla på en sån minut och simma nu. Jag skulle vara...
simmade. Efter min hand. Det är inte så konstigt. Men det finns... Sluta skaka. Det finns papper där borta. Sluta skaka. Krypa in nu. It's adorable.
temperaturen gör ju att man vill inte hålla ner den här så länge. Nej, jag tittar lite på att den där är klart. Och de är ju små som tentakler som åker ut. De fiskar efter mat. Den är lite luden och så typ som taggig som de där. Så de där slänger de sakerna och så. Jag visste inte att de gjorde en hål. Lisa, har du sett den där nere? Stämgen. Mam. Thank you.
stora fulingar. Wow. Kolla den som ligger där inne. Vilka tänder den har. What is that? Står den på skyltarna? Katt. I never knew they had teeth. Oh my god. Många fiskar som har tänder. Åh, mamma, fjärdarna på dem. De samlade upp bakterier och så äter de det. Jag är en